Hej och välkommen till dagens yogavideo. Idag så tänkte jag att vi skulle göra en yoga för överkroppen. Så jag tänkte att du kan bara sitta ner på mattan. Om du inte känner för att rulla ut din yogamatta idag så behöver du inte göra det heller. Utan du kan bara sätta dig på golvet eller på en kudde. Vi börjar idag i skräddarens position med korslagda ben. Andas. Och försök att känna av din kropp. Hur känns din kropp idag? Sträck på ryggraden. Andas in. Sträck nu upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, för ner handflatorna mot mattan. Andas in, upp med händerna, låt handflatorna mötas. Andas ut, händerna ner i mattan. Gör detta själv några gånger i din egen takt, med ditt andetag. Kom sedan ner med händerna i din yogamatta. När du är redo, andas in, för upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, höger hand bakom ryggen, vänster hand på höger knä. Vrid dig åt höger i en sittande ryggradsrotation. För blicken bakåt. Andas in, sträck på ryggraden, andas ut, vrid dig lite extra. Kom tillbaka till mitten. Andas in, sträck upp händerna, låt handflatorna mötas. Andas ut, vänster hand bakom ryggen. Höger hand på vänster knä. För blicken bakåt. Andas in. Sträck på dig. Andas ut. Försök att vrida dig lite längre. Kom tillbaka till mitten. Sträck nu ut armarna rakt ut från sidorna i axelhöjd och börja sedan snurra dem framåt i små, små cirklar. Gör lite större cirklar och ännu större cirklar och till slut jättestora cirklar. Börja göra cirklarna mindre igen. Ännu lite mindre. Kom tillbaka till små cirklar. Lite större cirklar. Större cirklar. Och jättestora cirklar. In igen till lite mindre cirklar. Mindre cirklar. Små cirklar. Så små att du stannar. Vi byter håll. Börja snurra armarna bakåt i små cirklar. Större cirklar. Ännu lite större cirklar. Och största cirklarna. Fortsätt och gör lite mindre cirklar. Mindre cirklar. Tills du kommer till små cirklar. Fortsätt, gör dem lite större. Större. Jättestora. Kom tillbaka och gör dem mindre. Mindre.
Jättesmå. Vi kör en sista, jag tror du orkar det. Större cirklar. Lite större cirklar. Stora cirklar. Mindre cirklar. Mindre cirklar. Små, små cirklar. Liten stund till bara. Kämpa. Slappna av. Låt armarna falla ner i din yogamatta. Koppla av. Andas. Lägg händerna mot benen. Låt handflatorna få ligga upp mot himlen. Och låt bara dig själv få slappna av en liten, liten stund. Vi går över på nackrullningar. Börja med att sätta din haka emot bröstet. För blicken neråt. Känner du stretchar i nacken. Andas in. För upp blicken över höger axel och titta över höger axel. Andas ut, ner igenom mitten och upp till vänster, titta över vänster axel. Andas in, hakan igenom bröstet och upp över höger axel. Andas ut, hakan mot bröstet, sedan titta upp över vänster axel. Fortsätt så i din egen takt. Och synkronisera andningen med rörelsen. Börja nu avsluta när du har tittat över vänster axel. Kom tillbaka till mitten. För blicken ner mot din yogamatta. Och kom upp igen med huvudet. Börja nu gå med händerna sakta framåt. Ha en rak rygg. Pausa halvvägs. Känner du att det är stopp här? Stanna här. Eller fortsätt gå lite till. Håll ryggen rak. Stanna där du känner att din rygg börjar rundas. Om du kan så kan du lägga huvudet ner i din yogamatta. Andas. Om du inte kommer hela vägen ner i yogamattan så kan du eventuellt lägga armbågarna i yogamattan och vila här. Försök att slappna av. Hjälp sedan till med händerna och gå sakta tillbaka till sittande igen. Sätt händerna bakom ryggen och låt huvudet tippa bakåt. Sträck upp bröstet mot himlen. I en liten bebiskamel. Känn hur bröstet stretchar. Kom sedan tillbaka till mitten. Sätt nu händerna på knäna. Andas in. Svanka med ryggen. Och snurra den sakta åt höger. Andas ut. Runda ryggen. Andas in, vänster och framåt. Andas ut, höger och bakåt. Fortsätt så i din egen takt och snurra ryggraden. Andas. Synkronisera andningen med rörelsen. Vi byter håll. Andas in, framåt vänster. Andas ut, bakåt höger. Fortsätt så i din egen takt.
Andas. Kom nu tillbaka till mitten. Hur kändes det där i kroppen? Kändes det bra? Jag hoppas att du känner dig utstretchad och att du även känner att armarna har fått jobbat lite. Det har i alla fall mina armar. Vi andas in, för upp händerna och låter handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar till hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor och till munnen. Försök att bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. Namaste och tack för att du ville yoga med mig. Om du känner nu att du även behöver jobba lite med benen så kan jag länka en video till ett benpass här. Annars kan du bara slappna av idag. Om du gillar den här videon så får du jättegärna lämna en tumme upp eller en kommentar. Det skulle verkligen uppskattas. Tack igen för att du har tittat.